Helt til video, og i dag skal vi til mer F23, my team career mode. Sist gang, så skal vi se hva som hender da, var det Bahrain, første racet i sesong 2, 2024. Vi gjorde en stabil P2 der, og jeg tror det er vel Alex Albon som DNF'a, ja just det, han DNF'a forrige racet. George Russell tog en veldig bra ledning, kjørde ifrån oss, men det ble litt battling på slutet. Lando Norris kunne vunnit. Men vi bæt lite för mycket. Vi försökte för mycket kan man säga. Då vi nu ska fortsätta mot Saudiarabien. Men innan det så ska vi se för vilka uppgraderingar. Tire wear. Alltså kan vi köra en så långa race då. Så att jag tror helt ärligt att det är chill med det. Men här kan vi se att vi är väldigt dåliga dock. Engine wear kan vi göra. För att vi har haft väldigt mycket sånt förra året. Och sen då får vi boosta Alex Albon lite här känner jag. Det blir säkert jättebra. Och vi ska se vad det är jag har fått här. Unread mail. Oh my god, vad kul. Ja. I alla fall. Dags för Saudiarabien. Så att vi ses när det är dags för kval. Så kör vi. Alright, tack för kval i Jedda och vi kommer köra sista varvet, ett varv, sätta så mycket press som möjligt på oss här och se vad vi kan få ut. Så 10 minuter kvar, obviously så kommer det spola fram som ni kan se, men vi får se vad som kommer hända. Jedda är en väldigt svår bana. Det är nice när man får det rätt, men annars är det inte så nice faktiskt. Men nu är det dags flying lap. De här jobbiga street circusarna tar över F1. Inte väl mycket tycker jag. Men jag hoppar in här. En minut kvar. Vi är nästan sist. Vi har vi bakom oss som jag tror är. Jag glömde sänka bränslet men ja. Så vi kan göra lite snap i det här på baken. Så vi börjar här. Bra, gäller på bra exit här så man kan ha mycket fart här in till turn 1. Jag gillar andra växel 3 dock. Ajajajaj, nu kör vi bil. Här, inte gå för mycket på den kurvan till höger. Känner jag. Inte gå för mycket på den heller då blir. Kan den vara lik. Missar Apexen helt hållet. Snabbaste sektoret vi kan ha chans på pole. Det går väldigt brett. Vi ska se här nu. Väldigt jobbig sväng. Det är ganska bra ändå. Ja, den här svängen är inte rolig. Svängen är alldeles mycket där. Se bak när vi får. Det var så lite tidigt. Och vi får. Vad får vi? P4, okej. Okay. Inte riktigt på. Vi var väldigt snabba dock, men inte riktigt. Vi gjorde lite missar där. Tyvärr. P4 dock, väldigt bra position. Vi ger chans på ändras podium. Russell, Norris and Max Verstappen. With qualifying wrapped up now, we have our grid line up for the big race tomorrow. Be sure to join us then for what will no doubt be a fantastic race. Right, så gör Russell pole med en tiondel. Över en tiondel. Lando Norris P2, Max Verstappen P3 och vi är P4. Men Alexander Albon P9. Ganska bra, hoppas han kan finisha racet och få ett poäng. Jag tror det var engine failure han var med om, det kan vara att han snurrar också. Jag vet inte riktigt, men jag hoppas han får ett redemption här nu.
då vi hoppar in i racet. We've got fast sweeping corners under the lights and 20 racers all ready to write their name into the quickly growing history of the Saudi Arabian Grand Prix. So let's take a look at the topographical map of the Jeddah Street Circuit. As you can see, a number of challenging corners for the drivers to master here. We'll see just how much the teams have benefited from their time spent in practice this weekend. And like many street circuits, this track has the potential to punish drivers that get it wrong. Let's hope we avoid any safety cars today. It's time to take a look at our starting grid for today's race. What a qualifying yesterday for George Russell. He'll start today's race from pole position, edging out Lando Norris, who'll start from P2. Looking at the rest of today's grid, we have Verstappen, Golden Boy, Perez, Sainz, Joe, Hamilton, Albon, Magnussen, Stroll, Fernando Alonso, Gasly, Ocon, Leclerc, Liam Lawson, Oscar Piastri, Bottas, Sargeant, Tsunoda, Teo Pourchaire, and Nyck de Vries. And with lights out just moments away, it's time to go down to the track. And with me as usual is Anthony Davidson. And with me as usual is Anthony Davidson. Let me ask you about Aston Martin. There have been some tweaks to the power unit regulations, of course, and I have to say it doesn't seem, so far at least, that they've been able to keep up. It doesn't look promising for them so far. And if the new regs have hit them as hard as we think, well, I suspect they may need a few late nights at the factory to get back on track. All right, so said we probably... Oh, and hit them all. Well, just think about it a little. Och så hoppar vi ner. The formation lap gets underway and the excitement here is building as we near ever closer to the start of the race. Which team will come out on top? Who's got their strategies right for today's race? We'll soon find out. As the cars come back towards the grid to line up for the start of the race, each driver will be wanting to get the best start they possibly can. And they'll be hoping to finish today's race on the podium. That within the points. Alright, dags för race i Jeddah. Russell på pole, Norris P2 och Verstappen P3. Fem lampor iväg och vi är iväg där. Russell får en ganska bra start. Vi har Norris. Bojar lite, vi får väldigt bra start upp till P3. Vi försöker ner på Lando Norris direkt. Han lämnar oss platsen, ser oss som tur är där i backspegeln. Och vi kommer försöka chansa för P2 direkt. P4 till P2 kan vi få det gjort här. Vi får mycket bättre exit än Lando Norris där. Och vi går upp till P2. Och vi kan se Russell redan en sekundledning där. Extremt bra start för han med. Vi har Albon upp till P8 här. Gaina en person här i starten. På Joe Guanju som startar på hårda däcken. Så ja, självklart är det svårt för han där. Då Norris försöker på utsidan här nu. Kommer han lyckas inte riktigt. Men verkar som att Verstappen kan ta insidan istället. Verstappen försöker nu. Norris mot Verstappen side by side. Hur kommer det här sluta in i en väldigt tight sväng här? Kommer någon att landa på plats? Verkar som Verstappen ger sig lite där, han hade utsidan. Och bara tvungen att ge sig där mot Lando Norris som är väldigt goda vänner verkligen som. Russell 2 sekunder nu framför oss andra. Kommer han ta ännu en dominerande vinst där? Kan bli svårt att se. Då vi fortsätter. Ja, nu så har vi faktiskt kört i kapp Russell väldigt bra här. Vissa säger att vi har väldigt bra fart här i Jeddah i race pace. Vi kommer få deras spår nu. Norris 1,7 bakom. Men Verstappen bakom sig inte släpper förbi, men vi kommer ta ledningen. Russell blir lite uttryckt här kanske, men vi tar insidan och vi tar ledningen för Jeddah Grand Prix. Vi får en väldigt dålig exit här dock. Russell kan komma tillbaka här på oss nu.
Norris har kvar P3. Vi tappar ledningen. Norris också Verstappen på P3 här. Sabah Sainz till första svängen. Vi tappar P1 där för att vi gjorde ett dåligt misstag på exiten där. Och vi har Norris som håller P3 här mot Verstappen. Nummer 33 eftersom att Sergio Perez vann VM förra året. Helt sjukt. 1,8 sekunder nu till från Norris till mig och sen en halv sekund till Russell precis framför mig. Det kommer bli en stor fight för vinsten här tror jag. Då vi går helt wide där. I alla fall vi har vår lagkamrat Albon P8 precis bakom båda Ferrari-bilarna här. Ja, 2 sekunder nu till Norris. Det visar sig att vi är väldigt mycket snabbare. Russell och jag än de bakom oss då. De måste battla ganska mycket över shoppen och Norris. Så ja, vi får se vad som händer. Och den här gången var främst tänker vi spela lite smartare jämfört med Norris. Vi shoppen som går side by side. Vi kommer gå där, vi kommer få deras på George Russell nu. Vi har också Paris och Sainz där bakom. Vi kommer försöka få ledningen här, vi dyker ner på insidan. Då Verstappen har kvar P3 och vi går upp till P1 efter faktiskt med Russell där i första svängen. Vi var smarta nog att vänta tills startrakan för att få deras där och köra om man där. Då vi har lite battling här bakom oss, Leclerc och Williams bilen battlar lite med Gasly där. Annars så 3 sekunder nästan till Verstappen nu. Så vi är extremt bra fart här. Tyvärr så inte bara en den här gången utan det är faktiskt 2 bilar. Vi kan faktiskt hänga med Russell nu. Väldigt roligt att veta. Men vi vet att vi har väldigt dåligt tire wear på den här bilen. Så att vi får vara väldigt försiktiga med att pusha för mycket. Då ja, vi fortsätter. Och varv 7 här kan vi se att jag gör ett väldigt stort misstag. Jag får lite spin på bilen där. Så vi tappar mycket fart här. Schweizerspinnen kommer inte vara lika bra som Russell som tar chansen här nu och kör om. Väldigt klint där man faktiskt. Och vi släpper nästan in på benen. Vi visste ju att vi inte skulle ha någon chans där egentligen. Så P2 för oss nu. Vi skaffar P3. Norris P4. Det är egentligen 2. Det är vi 2 här och sen är de 2 där. Och sen är det ganska jämnt. Alma har tappat ganska mycket till Hamilton och dem. Med Joe precis bakom sig. Däcken börjar ge sig tror jag. Vilket inte är bra tecken för oss. Då vi har röd flagg. Röd flagg. Röd flagg. Alright, så vi har röd flagg. Andra race i säsongen. Okej, så varv 8. Det var typ här vi tänkte. Jag hade påstått ändå. Så att det blir perfekt. Vi kör på mediums där. Och ja. Verkar vara en ganska feisty fight med Russell, men kan bli svårt med tanke på att vi nu är alla tillsammans. Men i alla fall, vi kör. Gång igen, ännu en start. P5 här nu, eller P2. 5 lampor men ja. Och vi är iväg, alla får mer än däckar nu och Russell får en extremt extremt rolig start ner till P7. Vår lag kommer ta för vi har stor ledning nu. Inte stor ledning, men vi har ledningen och P7 för Russell. Russell precis framför sin lagkamrat nu. Russell, vad hände där med Russell? Vad hände där? Då vi får en excellent start där. Då det var Verstappen egentligen. Jag tror vi fick en ganska dålig start egentligen. Men tack för att Verstappen har P3 så kunde han inte riktigt göra någonting. Då vi går väldigt bättre där som vanligt. P1 nu kommer vi kunna ha samma pace nu. Med medlemdäcken jämfört med Russell. Russell kommer att vara väldigt svårt nu. Han som har stor chans att vinna i racet. Stor vet jag inte, men han hade väldigt, väldigt mycket mer chans än alla andra jämfört med oss då. Men P1 för oss, då kan vi försöka få ut den där pacen igen som vi hade. Vi slappade precis bakom oss där så att det kan bli svårt. Med tanke på att det är medlemsdäck, lite mer att bli van med. Russell går om vår lagkamrat på utsidan här. Väldigt frisk att sälja move, men han lyckas få göra det. Det är klart, och Stroll på softdäcken. Är softdäcken verkligen bästa däcken nu? Jag tror den här rödflaggan inte var så bra för de som börjar på vår däck.
Då vi har Norris och Verstappen fortfarande side by side battlar även nu första varvet efter rödflaggen och det är avklarat här. Då vi har ingen större ledning men en ledning i alla fall då Verstappen och Norris kommer fortsätta att battla in till varv 10 här nu side by side första svängen precis som vanligt. Vem kommer få när kommer det sluta med de två? Tappar ju bara tid och vi nu leder med över en sekund. Vilket betyder att deras kommer inte vara så existerande för dem. Det är fortfarande ett varv kvar tills det men tror inte jag kommer få det. Då vi har Perez P4 fortfarande väldigt skjuts i hand med nummer 2. Lite att vänja sig med. Tänker att det är Verstappen men det är inte det. Verstappen är 33. Men de hänger på ganska bra också. Russell tappar dem över en sekund nu för Russell. Han verkar inte ha den där farten efter den starten där. Kan vara någonting fel med hans bil också. Väldigt svårt att veta nu. Självklart. Stroll också på softdäcken. Mycket snabbare än han där. Men topp 6 är mer indäck. Då vi leder med nästan 2 sekunder nu. Jag kan säga vi har ju definitivt farten kvar. Norris nu utan deras. Det är så sjukt att de slåss här utan deras side by side nu. Hur kommer det sluta? Norris är en fin omkörning där. Kan Verstappen försöka komma tillbaka nu på huvudrakan här. Han tappar lite fart här. Skulle verkligen dock deras side by side. Då inte riktigt kommer nära nog. Då vi har lite battling här. Stroll går förbi Russell. Eller kommer han lyckas? Russell har kvar i sin Mercedes. Versus Mercedes här. Russell på medräckan inte lika bra grepp just nu tror jag som Stroll. Men lyckas vara en bättre exit och fortsätter köra vidare till fortsättningen. Då här med P8 i Ferrarin där. Försöker få lite wins med Ferrari om se. Allas F1-förare dröm är att vinna med Ferrari så att nu är Lewis Hamilton ska vara med. Då det är Alonso också som har retirat 2,3 sekunder nu, 2,2 ledning för oss, bra och stabilt. Nu är ju deras aktivt så kan vi köpa igen någonting ännu mot Norris, han tappat lite tid, 7 tiondelar här. Man kommer ju få deras nu tror jag det här, att se. Han får deras, jajamän. Vi följer med i helikoptershotsen här, väldigt fin. Då har han gainat typ 2-1 tiondel där. Kommer han kunna fortsätta? Han kommer ju obviously fortsätta in här nu. Hur mycket ser det ut för hans lagkamrat och P4 Perez knappar ju också in. Så in i bomben då Stroll går upp till P6 där igen. Eller ja, de battlar ju lite. Då vi har Hamilton bakom Joe Guanyu nu. Alex Albon P10. Vi har battling going on. Kanske lite grann. Då vi har Perez som försöker ta sig förbi Max Verstappen här nu varv 12. Perez tycker det har varit nog med Verstappen och tänker försöka nu. Det är ju ingen number one driver här inte. Då Perez bevisade det förra året att Max inte är så svår att ta faktiskt. 3 sekunder nästan nu ledning för oss. Extremt bra övertag vi har haft än så länge. Men det är en battle for second place här mellan Norris, Verstappen, Perez och Sainz. Ska vi inte glömma bort, men Perez trycker sig förbi på utsidan där och tar P3. Kommer Perez kunna hålla kvar där? Kommer han kunna gaina? Han behöver gaina 2 tiondelar för att få deras stock. Kan bli svårt och Verstappen kommer få deras det här varvet. På den här rakan här kommer kunna känna väldigt mycket på det här. Kommer jag vara tillräckligt? Inte riktigt få det här rakan, men nu tror jag vi kommer se Verstappen gå i attackläge här. Då han öppnar deras och kommer att flyga förbi här. Ja, Perez ser ingen riktigt plats. Sainz dock försöker på utsidan av Max Verstappen här, han hittar plats jämfört med Verstappen side by side. Stroll och Russell battlar. Vi har lite battling här, men Sainz och Verstappen, side by side, Verstappen. Nu har alla deras, inklusive han, Perez. Och vi har Stroll upp till P6 där igen. Så Russell strugglar verkligen just nu med att hitta pace.
Kjør på softdekken også. Skal vi ikke glemme bort. Fortsatt Norris på 3. Jeg tror Norris har ganske gøst her i på 3 faktisk. Da han... Det var rundt en sekund over de andre. Men vi leder med 3 sekunder. Så att verkar lovende bare ta det lugnt nu. Det var 13, det var 18. Så att ja, se som ennå. Här kan vi se att Russell har gått 2 sekunder till precis bakom Sainz och Verstappen. Norris har dock tryckt på en del. 1.7 med Perez där också. Så Verstappen har... Russell, men jag har tjänat väldigt mycket tid här. Lars Strolls däck är helt slut. Men han har fortfarande hittat den där pacen vi har hittat. Tog han lite sent och han fick en väldigt start, men nu kommer han ta sig upp till P. Nej, inte riktigt, inte riktigt. Tror du faktiskt att han skulle ta Sainz där, men nu är det inte. Då vi har Norris vs Perez här i slutspurten här. Var 16 utav 18. Vi leder med 4 sekunder nu, vi fortsätter bara töja ut den här ledningen mer och mer. Ja, vi fortsätter. Norris versus Perez för P2. Norris med deras på utsidan här. Väldigt lugnt och försiktigt tar sig förbi Perez, men han kommer deras nu. McLaren är snabbare på papper, så han borde kunna göra någonting här nu. Norris borde ha the upper hand, borde man ju tycka. Men vi har bra fart på Perez också då, eftersom han, han är kvar här. Men Red Bull är ingen dålig bil, ska vi inte glömma. Då vi har Albon slåss för poäng här nu mot, det är ju fyra gubbar här som slåss för ett poäng. Albon är en av dem, hoppas han kan ha kvar poänget här nu. Var 17 utav 18. Vi får se vad som händer. Var 17 nu utav 18. George menar jag. P6 just nu kommer jag väldigt fint här nu. Jag kör om 2 bilar på en raka här. Går förbi Verstappen där. Kommer att få Sainz på extra här, kan vi se från Max Verstappens fina pov. Han tar sig upp till P4 direkt här. Har en extremt bra recovery där ändå. Från en väldigt dålig starten till P4 nu. Sista varvet har påbörjats. Vi leder med stabila 5 sekunder nästan. Avvända uppåt liksom. Perez fortfarande chans på podium. Eller på B2. Russell lite långt bak för att chansa för podium. Tyvärr så har han inte haft så bra. Men... vi kan se när vi cruisar in här. Verstappen upp till P5 här nu. Side by side där. Verkar som att Verstappen tar den fighten. Då vi närmar oss svängen där. Vi tar alldeles mycket gas och kraschar ut. Sista varvet kraschar vi ut ur det här racet. Inte bra, inte bra. They've delivered an outstanding performance today and under intense pressure to take a well-earned victory at the Saudi Arabian Grand Prix. And talk to me, what do you think it was that sealed the win for them? I feel like consistency was probably the key today. There's being quick and then there's being quick lap after lap after lap. If you can do that, you can capitalize on other people's errors without making many of your own. And that's an approach that can push you a long way up the field. Our winning drivers are on their way to the podium right now. It's been a fantastic race for McLaren, that's for sure. And no doubt, they'll be celebrating tonight.
Let's see how the driver standings have changed. Our championship leader is still sat at the top of the standings, but their rivals have made up some solid ground today. Now, let's discuss, Ant. Who would you say is a contender for driver of the day? I think for driver of the day, I'd probably pick Lando Norris. He lived up to every inch of his reputation today, and I think he'll be going home, quite rightly, a bit proud of himself. It's time to check out the constructors' standings. It was a tough race for our championship leaders, who lose ground at the top of the table. Meanwhile, Ferrari have improved their position. A strong weekend for them as they fight their way towards the top. It's been an absolutely wild weekend of Formula One action. I can't wait to see what's next. Alright, så väldigt tråkigt slut där. Sista var ett misstag där, gick lite mycket på gas tyvärr, men Dash Racing. P5 i VM nu, vi hade haft extremt bra ledning nu, men man får ju ta det så vi kommer liksom Constructors 5 just nu. Vi hade garanterat varit 4, om inte mer till med. Alex Albon får sina första poäng. P9 är fan, så extremt bra. Att någon i alla fall får poäng, men i alla fall tack för att kollat, glöm inte att like och kommentera på mig. Ses nästa video, hej.